Sí, déjenme ver con la Free Fire Max está. Pero oye, salta volado. Ya, lite salta, men jag vet inte om det här är för mycket eller vad det är. Vi får prova och se. Vi får... Nej. Sen, öppna. Vi kör. Det var ett dåligt saltbröd. Salt salmiakki. Smakar mer salmiak än salt. Sätt i ögonen. Inget utläsa. Men det är bara näringsämnen. Nej. Men den smakar typ som alla andra så här salt godis. Så att, ja, den höll ju vad den lovade så att det får bli 10 av 10 möjliga på den med. Och för mig det räcker med en. Det blir för mycket salt annars. Ha det bra så ses vi i en annan video. Ha det gott. Hej hej!